Hallå på er, kära tittare, kära följare. Hur är det med er? Hoppas att ni mår bra. Det är måndag idag. Den här videon kommer inte alls bli lång, utan den kommer bara bli några minuter. Det här är bara lite mer spontan, blandat med information och sånt där. Jag tänkte först att jag skulle göra en spela in en kort infovideo från telefonen, men så tänkte jag att jag har ändå en sak som jag vill förmedla ändå. Jag kan ju börja säga att jag kommer ju starta igång en stream på Twitch klockan 3, om inte någon minut tidigare. Det kan ju bli också. Jag kommer ju streama Farming Simulator som jag gjorde i lördags. Så att har ni Twitch och följer med där, så hoppas jag verkligen att vi ses där då. Tänker jag. Men jag kommer ju starta Farming kanske om några minuter, för jag ska förbereda lite farmen och allt det där. Så att förbereda lite bara. Så att, för jag har ju bytt olika mappar och det också, för att se skillnaden vilken jag vill behålla och inte. Så att jag hoppar ju mellan lite grann. Men sen är det så här också. Det här är bara ett meddelande till er som känner mig. Är vän med mig till exempel på PS4 och sånt där. Och ni som också har Farming Simulator till exempel. Det är bara ett meddelande nu att jag kan inte spela med någon på Farming Simulator. Jag kan bara enbart köra single player. Just för att jag testade att gå in på multiplayer, och då såklart som alltid kommer upp det här att man måste betala för guldmedlemskap. Och tror ni på fulla allvar att jag kommer slänga mina pengar på det? Nej, det kommer inte jag göra. Jag kommer inte att betala för det där. Då kör jag hellre ensam i sådana fall. Jag tänker inte slänga. Det är liksom... det här är bara vad jag tycker och tänker nu, helt ärligt. Som i det här fallet, Farming Simulator 19. Det är skitbra spel. Jag gillar det grymt, absolut. Det enda jag tycker det är problematiskt och patetiskt är att varför i helskotta ska man behöva betala för att spela multiplayer? Alltså det, för vissa kanske låter självklart. Visst, det kan jag köpa. Men de till exempel som inte har de pengarna i närheten och de som inte har möjlighet att kunna betala sånt där, vad ska de göra då? De som kanske verkligen vill spela med någon annan. Jag förstår inte hur man har tänkt där. Sen, jag är fullt medveten om att de här bolagen är så besatta av att tjäna in pengar och skit. Det kan jag köpa alla dagar i veckan. Företagen är ju inte något annat än... ja, tänkte säga olämpligt där, men jag skiter fan i det, ärligt talat. Nej, men alltså, jag tycker att det är patetiskt att man ska behöva betala. Då kunde jag köpa så här istället. Okej, att man kan... Då hade jag tyckt så här istället. Speciella föremål till själva spelet, till exempel som vissa maskiner och vissa fordon och det. Det är lika svårt ändå, oavsett ändå hur jag än säger det, men då hade det väl lättare att finta bort den här betalningen för att spela multiplayer och bara enbart betalning på sådana fall skaffa sådana här speciella fordon och maskiner som Volkswagen pickup och alla de där jävla speciella fordonen, för de finns ju fan inte på single player. Inte vad jag vet i alla fall. Alltså jag tycker det bara är patetiskt att man ska behöva betala för att spela multiplayer. Finns det de som kanske tycker att det är värt, och det finns kanske de som tycker att det är patetiskt att jag tycker så här. Jag skiter fullständigt, helt ärligt. Men jag tycker inte slänga mina jävla pengar på att betala sånt där. Jag tänker inte det. Då kör jag fan hellre ensam istället. Det går lika fan bra det med. Det är liksom det... Nej, jag... Jag tycker att det är patetiskt att det systemet finns faktiskt. Jag tycker det är fel. Men det kanske bara jag som tycker det. Men det är liksom whatever. Men jag tycker i alla fall att det är... Nej. Så det är liksom där bara ett meddelande till er som är vän med mig på PS4 och sånt där. Och spelar Farming Simulator också. Då är det ju så här att... Jag kan inte spela med någon, utan jag kan bara spela själv. Helt enkelt. Men det är liksom det... Jag är också så här att... Visst, någonstans i allt det här hade det varit kul. Det är självklart kul om man skulle kunna spela med sina polare och sånt där som har samma spel. Det sticker ändå en sola med. Men samtidigt så... Jag är inte sån person som strävar efter det heller. Jag kan spela själv också. Det enda är att jag streamar när jag spelar för...
andra också ska kunna titta och även också andra ska få den här inblicken i att ja, men fan vilket jävla bra spel, bra grafik, allting. Till exempel. Sen är det bara gött att starta en stream och spela för att bara ha någonting, bara ha chatten och snacka med när man streamar, va? Och spela randidigt, va? Det är liksom, det är det. Men jag har absolut inga problem att spela ensam. Det funkar lika bra det. Det är också så här, vissa dagar känner jag inte för att varken streama eller någonting alls. Och då vill jag spela solo. Och det, jag har de dagarna då jag inte vill om någon annan att göra förutom mig själv. Och bara sitta och gamea som jag vill. Så att det är liksom... Mm. Men, det är företag där, ja. Mm. Ja, såklart. Jag bryr mig ärligt talat inte så jävla mycket. Det är lika roligt att spela ensam som med multiplayer också. Det är fan ingen skillnad helt ärligt. Faktiskt. Så att jag är inte så besatt av det där ändå. Så att. Sen är det självklart. Sen är det klart det är alltid roligt att spela med fler. Så är det ju. Men fortfarande. Jag kommer inte spendera pengar på några jävla guldmedskap. I helvete eller? Det kommer inte jag göra. Det, aldrig. Kommer inte på frågan. Hur jävla bra den är i slutändan och hur mycket man får för det. Jag skiter blanka fan i det. Jag är inte ute efter sånt. Jag är bara ute efter att spela på mitt sätt. Hur jag vill och allt det där. För också så här när jag spelar också. Det, jag är jävligt bestämd av mig också. Om jag spelar någonting då vill jag att det ska vara på mitt sätt. Som på Farming Simulator till exempel. Det är liksom hur jag hanterar, hur jag sköter mina saker. Det är bara jag som bestämmer det. Sen kan ju folk komma in och tycka att det är patetiskt det och allt det där. Ja men. You do. I do what I do. Det är liksom det. Ja. Så att hur som helst. Jag förstår inte ens varför jag tar upp det här i videon men ändå. Det var bara en informationsvideo här att jag kommer gå live på Twitch 3:00 om inte några minuter tidigare. Kan det också hända, men var beredd då i sådana fall. Och sen att litet meddelande till er som är vänner på mig på PS4 och även också det här Farming Simulator-spelet så kan vi inte spela tillsammans utan det går inte. Jag kan bara köra single player men jag gråter inte för det. Det är kul att köra själv också faktiskt, helt ärligt. Så att och det finns ju vissa som har, det här vill jag också ta upp nu, jag kom på det nu bara så här spontant. Det finns ju vissa som följer mig på PS4 och grejer och vissa som skickar partyinbjudan till mig. Så här funkar det också att, ska jag vilja prata med någon på PS4 och så här, då vill jag ha framförhållning på det här. Jag vill att man ska kommunicera med varandra och bestämma, den dagen kan vi göra det, den tiden, bam. Jag är så här, jag gillar inte när det bara dyker upp flux bara sådär. Bara för att jag är inne i ett spel. För det spelar ingen roll om jag sänder live eller någonting sådär. Jag kan ändå inte göra någonting. För det är så här, det här är ingenting jag menar på någon överhuvudtaget. Om man känner sig träffad eller inte. Men det är så här att det är min problematik. Att jag måste ha framförhållning när det kommer till just sådana där saker. Det går inte bara att skicka en partyinbjudan. Röstinbjudan till mig. Det går inte för att det... Det har med mitt problematik. Jag kan inte acceptera det. Det går inte. Jag känner så här. Man måste kommunicera med varandra. Ja, den dagen kan vi köra så här. Den tiden kan vi köra så där. Att man inte bara skickar spontana partyinbjudan och röstinbjudningar. För det kommer bara så där utan att jag bestämt det med någon. Då det lönar sig nog inte. För det har som sagt med min problematik att göra. Det är liksom det är samma sak när folk ringer till mig, folk som inte jag känner, bara sådär. Det är samma sak där. Visst, kanske ett trögt exempel, men säg till exempel att det ringer någon bara random så här person sådär. Och i mitt fall, vad skulle det gynna mig att svara på det samtalet då, när jag vet själv att det här, jag har inte bestämt någon samtal eller sådär och så vidare och så vidare. Jag kör samma stil där. Jag svarar inte då. Det är liksom det. För att jag vill ha en kommunikation. Och framhållning. Framförhållning vill jag ha. När det kommer till mig så kan man inte bara. Bam.
skicka partinbjudan. Bam! Skicka röstinbjudan. Och det är inte bara en som har gjort det, utan det är många andra som har gjort det också. Någon jävla random följare till exempel har gjort det där också. Skicka in en jävla partinbjudan med Fortnite. Eller? Varför i helvete skulle jag vilja göra spelarens Fortnite för fan? Nog för att jag spelar kanske andra spel som andra tycker är under 18 års gräns borde köra istället. Men det är liksom det är bara liksom ett budskap jag vill till er som följer mig på PS4 och vän med mig på PS4 att skicka bara inte så här spontant till mig, utan kontakta mig då på antingen PM eller någonting och kom överens med mig på den vägen istället, för att det är liksom det jag har problematik som inte ni fattar, helt ärligt. Jag ska inte behöva förklara. Och det är ju inte, det är inte menat att ni vill inte att någon ska ta åt sig av det här eller att tänka att göra för att göra någon illa av det, utan det är bara liksom jag förklarar bara hur det ligger till, helt enkelt. Det är att man jag kan inte ta det, man bara skickar en sån sak till mig och när inte någon man har planerat någonting. Så att jag vill ha framförhållning, det är sån jag fungerar. Det är liksom det är spontana grejer. Nej, då fuckar det mig i mitt huvud bara. Så att det är liksom... Så det är ingenting, det har ingenting att göra med att vara fitta mot någon eller idiotisk eller något sådär, utan det är bara en ren påminnelse till er som följer mig på PS4 och PS5. Skicka inte bara spontan partyinbjudan eller något sånt där liknande, utan kontakta mig. Kolla så att jag tycker att det är okej och tycker att det låter roligt och intressant. Tycker jag inte det, då är det bara att gå vidare helt enkelt. För det är också så här att vissa gånger som jag spelar vill jag också spela helt solo också och inte liksom... Ja, alltså det är egentligen ska inte behöva sitta och förklara mig heller, helt ärligt. Det är liksom det ska vara självklart att... Men bara så att ni tänker på det, ni som följer mig och ni som är vän på mig i PS4... Kommunicera med mig om det innan och allt det där och framförhållning. Det är A och O i mina, här uppe för mig. Det spontana går bara inte. Det funkar inte. Det är så enkelt där bara. Så att hur som helst. Jag kommer gå live klockan 3 om inte tidigare. Så hoppas vi ses där. Nu ska jag starta omgång Farming Simulator och förbereda för streamen där. Så att vi ses. Ha det gott. Hej på er.